Sverige, vakna! Anna Krzymowska heter jag. Jag har bestämt mig att ställa upp i riksdagsvalet. Jag vill framför allt att familjens roll ska förstärkas i samhället. Vi kristdemokrater står för en familjepolitik som skapar valfrihet och rättvisa. Mediernas roll i det svenska samhället är av yttersta vikt. Idag sympatiserar 70% av journalisterna med vänsterinriktade ideologier. Och det, anser jag, är ett hot mot demokratin. Vi tar ansvar för Sveriges framtid. Kristdemokraterna. Sveriges framtid ligger i våra händer. Sverige behöver din röst. För barnens skull. För att bostadsmarknaden måste röjas upp. Sveriges framtid ligger i våra händer. För att familjerna ska ha valfrihet. För att äldreomsorgen ska bli bättre. För småföretagarnas skull. För att familjerna ska ha valfrihet. För småföretagarnas skull. För att fastighetsskatten är orimlig. För barnens skull. För att det ska finnas valfrihet inom barnomsorgen. Sveriges framtid ligger i våra händer. För allas skull. Sveriges framtid ligger i våra. Det är vi som bygger Sverige. Sveriges framtid ligger i våra händer. Anna Krzymowska. Sverige behöver din röst. Välkommen till Kristdemokraterna.